Tjena, tjena! Micke igen, spelägare på Andelsdjungeln för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Gävle. Har kommit in ett gäng intressanta strykningar här nu på slutet så att omgången känns mer öppen än den gjorde för några timmar sedan. Vi börjar förstås i V75-1, då är det 2140 meter volt och bronsdivisionen. Så... Favorit är ett Soltan och kommer även så vara när vi kör och kommer att stiga på sträckan, kommer nog gå närmare 35%. Soltan har ett bra läge, fick ett fint lopp senast i andra ytter. Jag tycker kanske att man skulle varit ännu lite längre fram då trots det. Fick en fin löpning faktiskt och blev inte bättre än 4 om jag minns rätt. Det är kusk plus den här gången. Jag tror att man behöver komma till ledningen för att räcka till här. Dock är Ulf Olsson vass i volt och jag tycker han har en vettig chans att faktiskt ta sig dit. Och med de förutsättningarna så ska det här ses som ett spikbud. Andra handlaren, 7 Anchorman. Står ändå rätt vettigt till här tidsmässigt. Bra läge med springspår dessutom. Kommer med 3 raka andra platser. Så det gillar vi kanske inte riktigt. Det är en bra slutrunda senast och jag är också uppe i klass den här gången. Nu tycker jag inte att det spelar kanske jättestor roll den här gången för det är inte en superbra brons. Jag tror att han hävdar sig bra direkt här faktiskt. Kust plus med ljus upp. Min känsla är att Anchorman inte är någon raket ut. Om han får en perfekt träff så kanske han lyckas komma till ledningen. Annars blir det nog en position en bit ner i fältet även den här gången. Skulle man komma till ledningen så har man en bra chans att leda runt om. Även en del spel på 8 Arc Lane. Och Arc Lane är ju klart vassast tidsmässigt. Och det här är väl den som jag tycker kanske är värst emot favoriten egentligen. Klart rikast till fältet också. Det ska vi inte bortse ifrån. Blir avslagen kort före mål senast. Lite oturligt. Jag trodde faktiskt han skulle hålla den vägen då. Står lite på tur för seger dessutom. 11 definitivt också betrodd. Det tror jag ändå blir tuffare. Kommer vi slim med 2 raka. Fick perfekt lopp senast och spurtade jättefint. Men det är upp i klass nu. Det är ett kusk minus här. Och ja, läget är ju inte superbra heller. Jag tycker att det definitivt är överspelad faktiskt. Så, om vi ska ha någon skräll. Ja, jag tycker vi ska nämna 2 Just Celebration. Som har ett vettigt läge. Vann senast. Och är visserligen maxklaff då. Men det finns form och fart för att vinna även det här loppet tycker jag faktiskt. Kommer nog att få ett fint lopp. 4 Ara. Nu är det missgynnat här av att det är vanlig vagn. Hade ju 2 raka inför galoppen senast. Det blev en temposkärpning då. Ara kunde inte riktigt hänga med helt enkelt. Den slog ihop. Det fanns gott om krafter kvar då, så det var inte det som var problemet. Ara skulle också kunna leta sig till ledning eventuellt och borde göra det bra därifrån. Men som sagt, vagnminuset här är inte litet. Och sen kanske den roligaste i loppet är väl ändå 12 Axel Brown. Det är en vass voltkusk i Adielsson där. Han har ju hopplöst till senast, det är inte mycket att säga om. Såg jättefin ut då, laddad som tusan. Och Axel Brown tycker jag ska stäckas direkt vid gardering här faktiskt. Någonting sånt. Tipsnicken till ett Soltan. Men det är inte svårt att se att det ska bli lite konstigt. Speciellt en omstart här. Då är loppet jättesvårt och då vill man nog sträcka så brett man bara har råd med. V75-2, då är det 2140 meter auto och kallblod. Ska vi se så vi får in hela fältet. Så där ja. Favorit, ja, det har ju strukits i omgångar här nu så att favorit lär ju bli 7 Bäcklös Faron. Han kommer att få en massa streck ifrån Norge och Norge fick en del ifrån Gomnes Fax när den ströks tidigare. Så att Bäcklös Faron är betydligt hårdare spelad än vad det ser ut på strecken här, det är jag ganska övertygad om. Jag tycker ändå att det här är första hästen, det tyckte jag egentligen redan innan Norge ströks också. Det bästa tiden på framspår, vann senast, var väldigt rejäl vid den segern. Jag tror att Bäcklös var en bra chans att komma till ledningen utan att det kostar för mycket. Och sen ska man tugga ner honom ifrån dödens. Och Norge hade nog kunnat klara det. Jag ser inte riktigt att någon annan ska göra det faktiskt. Och
Därför tycker jag att Bäcklövs form kan vara en vettig spik faktiskt i det här gänget. Andra handlare numera och värst emot det är 10 Solhöjdens Drake, som ju har bästa tiden i sett till hela fältet då. Vann senast, slog Faron då. Faron fick ett bättre lopp, satt i ryggledaren, och Solhöjdens fick gå i dödens, men det spelade egentligen ingen roll. Dock tror jag som sagt att Bäcklövs Faron får ett så pass mycket bättre lopp den här gången att det fäller avgörande, men Solhöjdens Drake ska sträckas direkt om man garderar. Också en del spel på 13 Kalmar, och ja, man får nog ranka upp den lite nu med de här två strykningarna. Höll till andra platsen senast, men det är helt andra förutsättningar den här gången. Jag tycker egentligen inte att han ska räcka, men som sagt, två tuffa motståndare strykna, då ökar ju Kalmars chanser också. Om vi ska ha någon skräll här, ja, ja, det är ju svårt. 4 Sundbokomet är värd att varna för det i alla fall. Vann ju senast, har 2 galopper på de 5 senaste, och segern senast var ju i Monté. Har ju gått bättre i Monté på slutet än för Sturke. Sundbokomet tror jag kan vara den initiala ledaren, och den som släpper till Bäcklövs Faron, så att man kan ju få chansen ifrån ryggledaren då eventuellt. Jag tycker att 6 Norby Elde också är värd en liten varning. Nu var det galopp senast, men gick faktiskt väldigt fint bakom Bäcklövs Faron näst senast då. Och skulle kanske med en bättre löpning kunna utmana. 8 Bäcklövs Uriel gick också okej senast bakom just Bäcklövs Faron då, men behöver ju en hel del klaff naturligtvis. Och sen 15 Lomestorm, där det är lite vinna eller försvinna, som oftast med den här. Det är 3 galopper på de 5 senaste, men skulle han sköta sig, och speciellt då, det är bättre plats nu när Norge är borta, så Lomestorm borde vara långt fram, men han kommer att bli överspelad, han kommer trenda upp ganska kraftigt här tror jag. Någonting sånt. Vill man spika sig ur det, så tycker jag att Bäcklövs Faron är lösningen. Annars så får man nog sträcka en handfull i alla fall. V75-3, då är det 2640 meter out och gulddivisionen. Klar favorit om vår största är 3 Milligan School, och ja, det är ju lite i brist på annat, men alltså det här måste vara en jättebra chans. Visst, han tröttnade rejält i döden senast och var inte som bäst då, men han borde komma till ledningen här. Jag ser inte den som ska göra jobbet utvändigt. Han behöver inte vara på topp för att vinna det här. Han ska vara överlägsen det här motståndet, även om han bara är på 75%. Men det är ganska god, ska ses som ett spikbud. Procenten är vad den är, men han vinner nog loppet 7 gånger av 10 också. Det tror jag verkligen. Rätt andrahandare i 7 Global Adventure, som har gjort stabila insatser i guld under hela 2021 egentligen. Man brukar inte ladda iväg här. Och jag tror egentligen att Global Adventure skulle behöva komma till ledningen, för det känns riktigt het. Är ändå värst emot den som har visat kanske mest egentligen. Om vi ska ha någon skräll, ja, vi nämner ett Västerbo Groboa, för det är han som borde få ryggledaren. Och vi ska också nämna 11 Remarkable Feet, som ju fick ett perfekt lopp senast och vann då på ett bra sätt. Men det är ju helt andra förutsättningar den här gången, men vi kan inte klaga på formen. Ska man sträcka ännu mer, ja men då är det väl 12 Spickleback Face då, som gillar lång distans. Men jag tycker inte riktigt det har varit rätta trycket i honom det senaste. Någonting sånt, men utgångspunkt är att 3 Milligan School vinner det här ganska enkelt ifrån ledningen. V75-4, då är det 2640 meter volt och diamantstoet. Favorit, nu ska vi se så vi får med allihop, så det är någonting. Favorit är 13 Carrie Cash, men hon sjunker ju på sträcken och det förstår jag. Westholm var ju ute och sa att det här var inte alls lika bra chans som man skulle kunna tro på förhand. Och det är ju vagnbytet som är det stora problemet. Det har ju gått mycket, mycket bättre i Jänkaren. Hon är fortfarande en av de bästa i fältet. Hon kommer 4 raka, stallformen är bra och avgjorde på ett fint sätt i döden senast. Och mötte egentligen bättre hästar senast också. Så jag menar, om Carrie Cash verkligen går ner och kanske landar på, om vi får önska oss kanske 35%, då tycker jag ändå att det kan finnas ett värde i att spika. Hon är egentligen så pass mycket bättre då. Men till den här procenten så vill vi inte spika med tanke på vagnminuset. Andra handlaren
10 crashed eggs. Vinner ju inte så himla ofta, och det är väl framförallt det som jag tycker talar emot. Det är dessutom ett kuskminus här kontra senast. Gick helt okej senast, men var inte nära att vinna. Jag tycker nog att Crash Eggs ändå ska vara långt framme, för de som står på 20 och 40, de är så tuffa motståndare, det är det inte. Men det är det här med, vill man vinna? Så, vill den här hästen vinna? Jag är inte övertygad om det. Men är ändå en av de bättre i fältet. Sen också en del spel på 12 Welk. Som ju står väldigt bra inne i loppet då. Rikast. Och det är väl en marginal på 20 000 knappt. Så jag fick ett fint lopp senast då. Fick inte tag i ledaren riktigt. Jag tycker att hon är bättre när hon får gå på rulle faktiskt. Skulle hon få rygg då på kanske Carry Cash under slutrundan, så skulle Welk kanske kunna spurta förbi allihop. Det finns fart här för att överraska. Om vi ska ha någon skräll, ja, då ska vi nämna på start 1 Nicki Minaj. Det är väl den roligaste i loppet egentligen. Har ett bra läge, oprövat på distansen, men står vettigt till här. Fick det en ganska besvärlig inledning senast och höll ändå vettigt, tycker jag. Står till exempel 20 meter bättre till den här gången jämfört med Crashed Eggs. Det skulle faktiskt kunna vara så att Nicki Minaj leder det här runt om. Och då är 7% alldeles för lite. Och det är ledarhästen dessutom. Bara det gör ju att vi ska sträcka tidigt. På mellanvolten. Ja, det är väl ett lyxkust. Men jag har jagat 6 juvelens Miss F. Hon vinner inte så himla ofta. Hon höll kanske mest farten senast. Hon kan bättre än så. Och jag tycker ändå att det kanske ser lite bättre ut den här gången. Rent förutsättningsmässigt. Det är väl de. Ett lite halvlurigt lopp kan jag ändå tycka. Carry Cash, om procenten går ner till runt 35, tycker jag ändå kan vara ett spikbud. Annars så vill jag nog gardera här, och då vill jag absolut inte spela utan ett Nicki Minaj. V75-5, där är 640 meter out och ett klass 2-försök. Det här är ett ganska roligt lopp. Favorit är 2 No Limit Express. Jag tycker det är rätt favorit faktiskt. Närmade sig ledaren hela vägen senast. Gjorde en bra insats i dödens då, trots att utgångsläget var jobbigt. Jag tycker det är mycket bättre förutsättningar den här gången. Och jag undrar jag om inte No Limit Express skulle kunna ta sig till ledningen och faktiskt leda det här runt om. Det saknas dock inte andra hästar som också är på väg dit. Så det kan bli en tuff inledning. Andrahandaren, 3, Geronimo Am, hade ju en hel del sparat i tredje inner senast i klass 2-finalen. Står jättebra inne i det här loppet. Jag tror inte att man tar sig till ledningen och då är man sårbar. Tredje handaren, 4, Bill Idol, snabb ut. Gav sig de sista metrarna senast. Och det måste nog till ledningen här, annars så tror jag att det blir korta steg igen. Jag har ett litet frågetecken för moralen på den här faktiskt. Sen är det ju bara skrällar, och det är väl det här loppet där jag tycker att det finns kanske flest intressanta lågprocentare. Då börjar vi på 1, Stoyvaler 1, som jag har varnat för tidigare. Fastnade ju lite senast då, men sköt ändå till hyggligt när chansen kom. Tycker det är bra chans att få ryggledaren här. Det är jänkarvagn den här gången, det ska vara positivt. Och även han står väldigt bra in i loppet. Så är det någon gång man ska vinna i klassen, så är det nu innan det är för sent då, så att säga. Jag tycker att 5 Mr. Carioca är för lite spelad. Ett fint startspår, hamnade ju helt fel på det senast och kan mycket mycket bättre än så. Borde få en bra löpning härifrån. Och sen kanske absolut roligast är väl 12 Prometheus. Som jag hade 3 raka inför senast. Fick väl slita en del för andra platsen då. Men mötte också bättre hästar den gången. Och garanterat bättre med det loppet i kroppen. Sen är ju spår 12 vad det är på 1640. Men jag gillade intrycket på Prometheus. Och den ska sträckas vid gardering. Någonting sånt. Jag tycker det här är ganska öppet. Om jag måste välja en så tror jag ändå mest på favoriten. Men jag kommer nog att spela för skräll här. Och då är det framförallt 1-5-12 som jag tänker mig skulle kunna ställa till med en sådan. V75-6, då är det 3040 meter auto och ett klass 1-försök.
favorit är 4 Bitcoin Dark. Och jag kan inte köpa det riktigt. Gick okej i döden senast, har inte startat på 6 månader. Jag tycker det är tufft att begära seger direkt. Det är faktiskt, det finns motståndare också i det här fältet. Sen kanske Bitcoin är bästa hästen, absolut. Men jag vill nog se en prestation innan jag tycker att det här är en favorit att gå på. Andrahandaren 5, Art Brown. Fick ju fritt väldigt sent senast då. Hade det klaffat lite bättre så hade han varit segerfarlig faktiskt. Jag tycker Art Brown helt klart är värst emot och skulle kunna vara den man spikar om man vill såga favoriten helt. Tredje handen 11, Ilo Zanzibar. Kom med 4 raka och mötte ett enklare gäng senast. Det var också ett litet fält, det var många strukna och det sa väl inte jättemycket kanske. Det här är en finsk häst som står säkert alldeles för billigt inne i klassen, det brukar de göra. Gör det säkert bra igen. Sen är det hur man får till styrningen därifrån då. Om vi ska ha någon skräll här. Ja. Det blir väl svårt. Vi ska nämna 8 Hefneram som ju vann senast, men det är också 2 galopper på de 5 senaste. Kördes väldigt offensivt senast. Och höll farten på ett bra sätt. Och jag tycker inte att Hefneram är helt borta trots det här usla läget som ändå har blivit lite bättre med strykningen. Jag var annars en del inne på Borups Tornado som bästa skrällen i fältet, men det är liksom inte riktigt görligt. Så bästa skrällen nu, eller roligaste skrällen i alla fall, det är väl ändå 9 Gunder Chanslesy ska det nog vara. Så kom med 2 raka, kördes offensivt i bättre gäng senast, var väldigt rejäl då och vann enkelt i frontet. Att den här är under 2% tycker jag är helt obegripligt och den här är ju given på vilken lapp som helst. Någonting sånt. Köper inte favoriten. Om jag skulle spika mur så skulle jag gå på andra handen Art Brown. Går jag lite bredare så spelar jag absolut inte utan nummer 9. Och avslutningsvis V75-7, då är det 2040 meter auto och silverdivisionen. Och favorit är 10 Eddie West. Och jag tycker att det är rätt favorit. Det här ser väl ändå ut som en vettig uppgift. Avslutade bra igen senast men nådde inte emoji. Finns ingen emoji i det här fältet. Är ju en av dem som sticker ut helt klart. Och procenten är väl kanske lite högre. Det är trots allt bakspår. Jag tror dock att det kan gå fort i inledningen här. Och det kommer ju Eddie West som har väldigt bra form för dagen. Och han borde fälla de här. Eddie West ska ses som ett spikbud. Andrahandaren 5 Dark Roadster hade jag trott mer på några kort distans. Har ett bra spår, rapp ut, tar säkert ledningen här. Fick fin hjälp senaste loppet och avgjorde kort föremål. Det finns dock på kartan att man får köra lite för tufft den här gången för att nå ledningen. Jag tycker ändå att Dark Roadster är den som är värst emot. Faktiskt, vi kan inte dissa en spetshäst. Jämt om tredje handen, men det är ändå 9 Indy Lane. Strax före 3 That's So Cool. Men jag undrar om inte det kommer att skifta sig innan vi kör. Nåväl, 9 Indy Lane. Var jag galopp där senast, hade 3 raka inför det. Reparerade ändå på ett helt okej sätt. Även Indy Lane skulle ju profitera på om det blev lite körning. Och tror man på det scenariot, vilket jag ändå tycker att man ska rimligen göra, då ska Indy Lane sträckas tidigt. 3 That's So Cool också ganska vettig ut. Gick väldigt bra senast ifrån ett trist läge. Den här måste vinna lopp snart. Har gjort många bra prestationer. Får väl se som andra handare till spets då, men då måste nog Dark Rose styra bort sig för att det ska funka. Skulle That's So Cool komma till ledningen så tror jag man kör där och That's So Cool är absolut nog bra för att vinna därifrån. Om vi ska ha någon skräll, ja. Vi ska nämna ett Flaming Ace Caesar. Den här har jag jagat tidigare men jag tycker inte att den på slutet har varit superbra. Utom senast då när det blev seger. Det var ju maxklaff och allting verkligen superstämde. Man ska ha typ ryggledaren, tredje inner, för hon är jättevass på speed. Men det är väl ett lyxkryss i sammanhanget också. Större tro på 4 Fortune med Rast då, som gjorde ett fint lopp senast och var inte stort slagen.
Den här är helt felsträckad i procent. Under 3% är alldeles, alldeles för lite. 6, Morotai Degato. Har varit struken inför detta. Är annars ganska bra för klassen och hyfsat rapp ut också. 5% är ändå okej. Okay. Det finns en del grundkapacitet att ta till här. 8, Twinkleface. Satt ju med rubbet i ryggledaren senast. Hade den kommit loss så hade den vunnit det loppet ganska lätt också. Jag tycker att hon inte är helt borta här. Men vart hamnar hon ifrån det här läget? Det är väl det som är frågan. 11, Jacques Noir, kan gå jättefort en kort bit. Skulle han få det att stämma fullt ut så kan han spurta till en skrällseger igen. Detsamma gäller väl egentligen för 12, Bariton Artist, som fick ett perfekt lopp senast. Och även han har en riktigt vass speed då. Och 0,3%, det rensar ju riktigt bra i avslutningen. Alltså mindre spelade än Vackera, och det kan jag inte riktigt förstå. Så, någonting sånt. 10 Eddie West borde vinna avslutningen. Annars kan det bli lite hur som haver. Och då vill jag ändå lyfta fram 4 Fortune Mirage som den roliga. Någonting sånt tänker jag mig. Och gillar ni mina tankar så kan ni röja mig på andelskungen.se. Ha det bra så hörs vi igen nästa lördag. Hej då!